April. Ännu en vecka där makthavare och personer med inflytande säger en sak men gör en annan. Lite som ett klassiskt aprilskämt. I don't believe in violence as the reaction. Oh wow! Det var alltså Hollywoods version av kriget i Ukraina. En person med storhetsvansinne som utövar våld ingen stoppar samt hemska kemiska angrepp. Förlåt, ingrepp. När blev det trendigt med arroganta män som inte håller sitt ord använder våld mot komiker? Brother, you need to grow up. Speciellt att makthavare har haft det lite svårt att hålla sitt ord senaste tiden. Vi ska lita på ungdomen. De ser verkligheten som det är. Jag kan idag meddela regeringsbeslut att bevilja Jokkmokk Iron Mines AB bearbetningskoncession för Kallak K nummer 1. Och man behöver inte vara ett geni för att inse att vi kan inte lösa klimatkrisen med samma synsätt som satte oss in i den. Åh, Maggan, du sa att du skulle lyssna på ungdomarna. Men istället blev de grundlurade. Sverige har ju lovat att ge samer rättigheter till deras mark. Men när sosterna fick chansen att få in pengar till statskassan trots kritiken kunde de inte hejda sig. My wife's name. Out your fucking mouth! Inte Jada, hejda! Jag kommer inte säga hennes namn, jag lovar. Till skillnad från Magdalena som bröt sitt löfte till våra kortare medmänniskor. Okej, vi fattar att Maggan tröttnade på att plocka fram en pall till Uffe i Norge. Men ta inte ut det på ungdomarna. Kanske är Ulf lite bättre på att hålla sitt ord än Magdalena. NATO, Finland, NATO, Finland tillsammans med Finland. Finland, Finland är ett intressant föredöme här, jag är ju... också Finland förra veckan. Nu säger jag Finland för sjunde gången. Som statsminister i ny regering kommer jag att ansöka om NATO-medlemskap. Okej. Så Ulf vill göra som Finland, men vinner han valet kommer han ansöka om NATO. Och det finns inget fast datum gällande NATO-ansökan, men valet är ju 11 september. Det här är lika förvirrande som en Christopher Nolan-film. Sinne, somewhere around there. Sort of there-ish. Men okej, så Ulf är lite kåt på NATO just nu och vill inte längre att Sverige är alliansfritt och det... Nej, inte smitt. Fritt. Alliansfritt. Åh, herregud. Och på tal om just alliansfrihet så har vi ju Vänsterpartiet som länge varit emot ett NATO-medlemskap. Men som nu börjar öppna upp sig. Du öppnar lite här för att kanske omvärdera Vänsterpartiets syn på NATO-medlemskap. Det är inte ofta jag så att säga håller med Carl Bildt. Men i den här frågan jag gör det. Det finns vänster och höger. Men svenskt försvar, det är alla vi svenskar tillsammans som ska avgöra det. Och den lilla dörröppningen mot NATO är en del av dragkampen i partiet där vissa vänsterpartister är frustrerade över den nya säkerhetspolitiken som Nooshi har börjat dansa lite med. That's the forbidden dance. Men finns det någon med inflytande som kan hålla sitt ord? Public service, ja! Nyheter varje dag och definitivt vädret varje dag. Det är ju en kallfront som är på väg ner över... Ska inte jag karta? Ah, men för i helvete. Inte ens vädret. Här får vi en massa löften från makthavare och pålitliga institutioner. Men så får man inte det som lovas. Lite som när Jada Pinkett Smith var otrogen mot Will Smith. Ja, jag vet. Jag lovade att inte säga hennes namn. Men jag är komiker, så april. Det är ju politikerna där ute som ska hålla det de säger. Men det känns som att de drar aprilskämt för oss hela tiden. Det låter som ett aprilskämt. Dåligt aprilskämt. Men det här måste väl ändå vara ett aprilskämt? Den här gången var det inget aprilskämt utan dagens sanning.